Det kan ju vara så att man vill hyra ut sin lägenhet i andra hand, som det heter. Alltså att man själv behåller förstahandskontraktet, men att man av någon anledning inte vill eller kan bo i lägenheten eller nyttja lokalen just nu. Och då vill låta någon annan ha möjlighet att nyttja lägenheten. Då finns det självklart bestämmelser kring detta att man inte får göra hur som helst. 39 paragrafen, fortfarande 12 kapitlet och jordabalken, reglerar detta bland annat. Och i första stycket där så står det då att det krävs att man har hyresvärdens tillåtelse som någon grundregel. Så att det första ni ska göra om ni är intresserade av att hyra ut er lägenhet i andra hand så är det ju att ta kontakt med hyresvärden och be om tillåtelse till detta. I övrigt, så om man läser vidare första stycket där, så kan man se att det finns öppningar även om hyresvärden inte skulle ge sin tillåtelse. Och bland annat så kan man se då det i andra stycket. Behöver vi inte titta på i det här sammanhanget. Det är inte så intressant för oss. Däremot så blir 40 paragrafen intressant för oss. För där står det då också, och det finns en hänvisning till det där i 39 paragrafens första stycke som ni ser. 40 paragrafen, jordabalkens 12 kapitel då. En hyresgäst får hyra ut eller på annat sätt upplåta lägenheten i andra hand till annan för självständigt brukande om hyresnämnden lämnar tillstånd till det. Och då gäller det alltså att då behöver man inte längre ha hyresvärdens tillåtelse. Och hyresnämnden då, de ska lämna tillstånd till att hyra ut i andra hand under vissa förutsättningar. Bland annat då, som det står i första punkten här, hyresgästen på grund av ålder, sjukdom, tillfälligt arbete eller studier på annan ort, längre utlandsvistelse, särskilda familjeförhållanden eller därmed jämförbara förhållanden har beaktansvärda skäl för upplåtelsen. Det är det första kravet man har, då, att det ska finnas någonting utav detta som en orsak till att man vill hyra ut sin lägenhet i andra hand. Det kan ju som sagt vara att man är sjuk och inte kan bo där just då. Det kan vara att man ska flytta till annan ort och plugga ett år, kanske komma tillbaks sen. Det första kravet att någonting utav det finns med då för att hyresnämnden ska godkänna att man hyr ut det i strid med hyresvärdens önskemål. Det andra är då, det andra punkten där, hyresvärden inte har befogad anledning att vägra samtycke. Och då tänker man så här att även om första punkten där, att någonting där finns, att det uppfylls på något sätt, att man ska iväg och plugga eller vad som helst. Så om det finns speciella skäl, de räknas inte upp i lagen. Det kan man ju undersöka närmare om man skulle vilja så. Men finns det speciella skäl för hyresvärden att neka detta av någon orsak, så kan hyresnämnden då inte godkänna uthyrningen i andra hand heller. Men det får ju prövas från fall till fall. Det finns ingen standardmall för det där. Och så står det också att tillstånd enligt första stycket ska begränsas till viss tid och kan förenas med villkor. Alltså, det får inte vara på obestämd tid att man hyr ut, utan det ska sättas ett datum. Och man har också möjlighet då att ha med villkor för detta som måste uppfyllas för att man fortsatt ska få hyra ut sin lägenhet i andra hand. Men kontentan av allt detta med uthyrning i andra hand är alltså att man har rätt till det om man har fått godkännande från hyresvärden. Om man inte har fått godkännande från hyresvärden så kan man ändå ha rätt till det enligt då bestämmelsen i 14 paragrafen om hyresnämnden ger en tillåtelse.